Och nu ska jag inte på något sätt påstå att jag är någon expert. Men det här med traditioner har jag i princip avstått ifrån. Jag, det, det, det är egentligen gamla vanor som andra har tagit på oss när vi var yngre. Och sen fortsätter vi att göra dem och så kallar vi dem för traditioner. Och för många så är det viktigt och det förstår jag. Men för mig har det visat sig vara precis tvärtom. Det finns inget värde i en tradition om inte den täcker ett behov. Jag säger ofta ordet behov, jag vet. Men när ni håller på med era traditioner, titta efter faktiskt om det verkligen är en tradition överhuvudtaget. Till att börja med kan jag tala om för alla kan inte få Arne Weise i resten av mänsklighetens historia. Det går inte. Nu har det varit en sån där diskussion angående julvärden i SVT. Tittar ni ens på TV? Jag visste jag. Kalanka och Några traditioner som jag har sett det är ju 15 minuter efter kalanka sen är julklapparna utdelade och sen är julens slut. Jag menar vad är det för tradition? Så de som kommer utifrån som jag ofta brukar prata om de har nog sina traditioner till exempel. och De verkar ju i alla fall hålla vid sina traditioner betydligt hårdare. Så känns det. Men det ska ni också göra. Där är min poäng. Jag tror på traditioner som en mänsklig faktor för att täcka ett bra och viktigt behov. För har man tappat bort sig i världen och man känner plötsligt att jag är, jag, jag är förvirrad, jag, jag vet inte vad jag sysslar med eller någonting. Så är traditionen en av de sakerna jag tror på jättemycket faktiskt. Och så, tro inte att bara för att jag är utan så att det är något bra sätt att vara på. Jag bara har inget behov av det. Så kör hårt med era traditioner för vi är på väg in i det absolut traditionsrikaste.